Vad går den där och snokar om? Hur så? Ja, det är andra gången jag sett honom här och inspekterar idag. Ja, det är väl den där Malin han är på spaning efter. Lycklig den som bara hade kärleken att tänka på. Att ideligen jag... Imorgon fredag, premiär för pjäsen Söderkåkar i Arboga. Det är Bygdespelets vänner som för andra gången sätter upp den kulturelle tusenkonstnären Gideon Wahlbergs klassiska lustspel från tidigt 1930-tal. Och för regin svarar Sanna Andersson. Mitt första spel jag överhuvudtaget var med i Bygdespelets vänner var Söderkåkar, där jag spelade rollen som Maj-Britt. Och det är väl det enda jag egentligen har haft med mig i bakgrunden, förutom tv-upplagan man har sett och så. Men jag jobbar mer fram att utifrån våra förutsättningar, utifrån våran gård och våra hus, hur jag vill ha det. Och så ser man efter underspelets gång medan de står på plats, hur man kan tänka och lägga upp det. Och jag är väldigt lyhörd för vad skådespelarna själva tycker och tänker. Och sen om jag tycker det är bra så kör jag gärna på deras idéer och så. Josefsson har ju alltid varit så intresserad av Maj-Britt. Tänk om... Nej, nej, nej. Jag skulle väl aldrig kunna sälja Maj-Britt för mina egna intressen. Ja, Söderkåkar är en typisk buskis med smällande dörrar och en hel del förvecklingar och förstås mycket humor. Ursprunget utspelar sig på Söders höjder i Stockholm på 1930-talet. På en bakgård till de idylliska och ringlande gatorna finns två hus i vilken muraren Johan och hans syster Hanna bor i det ena. I det andra bor Johans bror Erik med sin hustru Aurora och Eriks systerdotter Maj-Britt. Andra karaktärer är hembiträdet Malin, polisman Karlsson och brevbäraren Olsson. Samt också Johan och Hannas son, sjömannen Gunnar, som precis kommit hem efter en resa. Vad kännetecknar då Bygdespelets vänners Arboga-version? Vi håller oss väl ganska bra till originalmanuset, förutom då de här ändringarna. Eftersom att det utspelar sig på Söder då, så sagt, så har vi ju ändrat lite gator och lite texter och sådär till Arboga. Så där. Men i det stora hela så följer vi nog faktiskt originalmanuset ganska bra, för det väldigt välskrivet manus som Gideon Wahlbergs alla spel är extremt välarbetade. Ja, det är ju våran andra uppsättning med Söderkåkar. Vi spelade senast 2004. Den här uppsättningen gör vi för vårt 35-årsjubileum. Vi hade en tävling i höstas om en omröstning om vilket spel vi skulle spela, och då vann det här, och nu ska vi tolka den här på vårat lilla sätt. Det är ju en klassiker rakt av. Den har ju gått både på tv och som serie, och Vallarna har satt upp den. Så det ska bli spännande att se om vi kan göra vår tolkning av det och vad publiken tycker. Även om man hyggligt följer originalmanus så är förhållningssättet till förlagorna olika. Kristoffer vill inte låta sig påverkas av vare sig tv-serien eller andras tidigare uppsättningar. Det är för att jag ska göra min tolkning av min karaktär, och det ska bli unikt för oss. Så inte den som har sett det innan kommer och säger det här har jag sett innan, utan vi ska ju göra vårt av det. En unik upplevelse helt enkelt. Men för Malin Larsson som spelar Hanna är det precis tvärtom. Inte minst tv-serien som hon såg som barn har påverkat henne. Det är nog av de första som jag har sett. Jag har ju sett den både nere på Vallarna och sen så tv-serien. Och det har satt sina spår. Och jag har tittat igenom det nu också inför att vi ska spela. Så du, till skillnad från Kristoffer, så du kikar gärna lite på förlagor? Ja, hemskt gärna. Det är så roligt att se. Och se vad vi gör annorlunda framför allt. Din karaktär då, Hanna? Mm. Hanna är gift med Johan. Hon är en väldigt varm människa, omhändertagande, ser till att alla får kaffe, duktig med ekonomin, har sett till att allting bara går bra. Så att... Repetitionerna har pågått sedan i januari, och under april och maj har det intensifierats med repetitioner i princip varje dag sedan några veckor tillbaka. Och det är klart att det finns utmaningar att ta sig an en pjäs som just Söderkåkar. Vad skiljer då 2004 års uppsättning mot 2018 års dito? Hela ensemblen, förutom två personer. Nej, förutom en person. Men det är en helt annan ensemble, så man kan jobba på ett helt annat vis. Och skådespelare, de tar sig an rollerna på helt olika sätt. Och det blir aldrig två likadana upplagor med två olika ensembler. Och vi har fruktansvärt roligt.
Det är det som är det bästa med det här. Men så sent som förra veckan höll allt på att gå i stöpet. Hyresvärden, som också ansvarar för den tidigare läktaren, dömde ut densamma. Och plötsligt stod hela den cirka 15 personer stora ensemblen utan spelplats. En mardröm och ett dråpslag så nära in på premiären. Vi har haft lite problem, men vi har löst problemet genom att köpa en egen mobilläktare som vi plockar fram när vi ska spela och plockar bort när vi är klara. Och det har runnit ut i tiden och det har varit lite fram och tillbaka och sådär, men just nu så håller vi på att bygga den här, så förhoppningsvis är den klar till på fredag. Pjäsen är cirka 2,5 timme lång inklusive paus och premiär äger alltså rum imorgon fredag. Spelplats är Gamla museigården i Arboga och sammanlagt kommer 13 föreställningar att ges fram till den 16 juni. Det känns bra. Det är alltid nervöst så här inför premiär och sådär, men vi vet alltid att det kommer sluta hur bra som helst.